Ja, men när jag som läkare träffar mina patienter och snackar om fysisk aktivitet så associerar nog de flesta det med muskler och skelett och sådär. Men forskning har ju visat nu att det är ju framförallt hjärnan som tränas. Och man får bättre koncentrationsförmåga, bättre simultankapacitet. Man kan träna hjärnan som en muskel med fysisk aktivitet så att den fungerar bättre. I en studie så fick en del patienter fysisk aktivitet, promenader. Och en annan grupp, de fick yoga och avslappning. Och i den gruppen som fick röra på sig, det hade hippocampus vuxit en hel del. Skelettet är ju en levande vävnad som ombildas hela tiden. Den bryts ner och byggs upp. Så ju mer man belastar skelettet, desto starkare blir skelettet. Det är ju framförallt tung belastning som bygger skelett. Så att om man skulle råka ramla så bryter man sig inte så lätt. Oj! Genom att röra på sig så kan man träna hjärnan att tåla stress bättre. Man kan säga att man skickar hjärncellerna på träningsläger. Och man har också visat att man kan tåla stresshormonet kortisol bättre genom fysisk aktivitet. Träning påverkar ju såklart hjärtat också, för hjärtat är en muskel. Och ju mer man tränar hjärtat, desto bättre blir hjärtat på att pumpa runt blod och syre i kroppen. Hjärtat är liksom som en trasa som drar ihop sig. Och om man tränar så får man liksom en ny trasa. Och den fungerar ju mycket bättre, som ni ser. En annan bra grej med att röra på sig, det är att man blir mer kreativ. Och det finns en studie som visar att de som rör på sig är 60% mer kreativa än de som är i vila. Så behöver du bra idéer så rör på dig, ska du se att idéerna poppar upp. Det finns faktiskt flera sjukdomar som man kan förebygga genom fysisk aktivitet. Som till exempel diabetes, åderförkalkning, stroke. Man kan säga att fysisk aktivitet blir som en flaskborste som rensar kärlen. Man vill ju inte klogga igen. Om fysisk aktivitet var en tablett, då skulle ju alla vilja ha den. Men det finns faktiskt någonting som heter fysisk aktivitet på recept, där läkaren skriver ut fysisk aktivitet. Och det kan fungera bättre än till exempel antidepressiv medicinering. Om man tränar 3 gånger i veckan så kan det få bättre effekt än antidepressiva. Nästan alla sjukdomar blir bättre om man sänker stressen, och fysisk aktivitet sänker stress. Alla kan titta i fys och förskriva fysisk aktivitet på recept. Alltså inte bara läkare utan även distriktssköterskor, fysioterapeuter, arbetsterapeuter, undersköterskor. Ja, helt enkelt vem som helst som jobbar i vården. Så vill du rädda ditt liv, krymp inte blomkålen, bryt inte pastan, håll trasan fräsch, låt idéerna poppa upp, håll kärlen rena och vem du än är, ta din tablett. Fysisk aktivitet på recept.